I den här videon ska ni få lära er hur man tar ut riktningen med en grävmaskin. Det är bland de första momenten ni kommer att stöta på när det kommer till grävmaskinskörningen här. Till vår hjälp så har vi två stycken stakkäppar som ska linjeras upp så här. Och för att se vilken riktning ni har så kan ni svänga ut med huvudet åt vänster och åt höger. För att sen kunna titta vars är centrumlinjen som ni ska följa. Vi har också en lösflukt sen, men det kommer vi till nästa film. Det som är viktigt att tänka på med just när man ska ta ut riktningen på grävmaskiner, det är det att det många gör fel, va? Det är att siktlinjen för maskinföraren är ju här i stolen, i nackstödet där. Men centrum på grävaggregatet är ju här istället. Så att till exempel om ni sitter i hytten och tittar på de här pinnarna och ser att de linjeras och kör mot dem och så börjar gräva, så kommer ju hela fjärrvärmekanalen eller kabelgraven bli förskjuten i sidled. Och det är det vi inte vill. Så därför ska jag visa er ett tips här hur man kan göra för att ställa in grävmaskin. Det första ni bör göra det är att kolla vars ni har centrum på er maskin. Det kan ju vara så att ni kör en mindre 3,5 tonare eller något sånt där. Då är centrum kanske ännu mer förskjutet. Så att det jag först och främst gör är att jag kontrollerar vars har jag centrum på bommen så här. Och så gör jag ett märke i marken här. Så jag får ett litet streck så där. Nu ska jag visa er hemligheten. Svänger jag tornet och höger. Tills jag helt enkelt sitter med mitt huvud fixt över det här strecket här. Sen håller jag kvar mitt huvud precis här. Det är nu ni ska bara titta efter pinnarna. Nu ska jag visa hur man siktar in sig. För att sen kontrollera att man står riktigt bra så är ett av de bästa tipsen egentligen det är att gå ut bakom de här stakkäpparna och så sikta efter dem mot er grävmaskin. För då ser man, då får man ett kvitto direkt svart på vitt hur man står. Ja, det tycker jag ser bra ut. Tips till det är att inte börja för nära stakkäpparna och gräva, utan håll 1,5-2 meter från stakkäpparna.